full fart för att ladda för helgen. Jajamensan. Jag känner honom. Det är lite mycket att man ska göra. Vad fan säger du nu då? Dags för metermässan. Ja, för fan vad roligt. Det har vi längtat efter. Det är lite kaos fortfarande. Smakar det bra? Fantastiskt. Detta blir skitbra. På ren jäkla skånska. Först för att sjunga någonting, annars hade jag gjort det. Nu ska vi sova. Snabbare än en kofiltopp som heter grövre på 3-4 os. Men sen finns det såklart undantag. Tjena, jag heter Andreas Liljegren. Jag driver YouTube-kanalen Brain Time, där jag visar undervattensfilm. Till exempel det här. Här är från det senaste avsnittet. Där jag för omväxlings skull fiskar brax. För det finns en del brax i sjön. Jag har i vanlig ordning en tävling. Man kan vinna en sån här fin GoFish-kamera som är den jag använder. Det kommer en artikel i Fiskejournalen i aprilnumret. Där jag träffar en av Fiskejournalens journalister och pratar om undervattensfilmer och sådär. Och under tiden så kollar ni förstås in YouTube-kanalen. Tack för idag! Jag heter Mårten Johansson. Några kanske har sett mig, några har jag tävlat mot, men ser jag här i publiken. Och några kanske har sett på YouTube. Jag har en kanal som heter MetaMeda där jag försöker sprida ut att få fler att börja fiska. Ett par år senare såg det ut så här. Detta är från 1982. Klassisk ryggsäck med stol. Många har haft en sån. Se, kolla. Men här i Arno, här var det fantastiskt kul fiske. Karp. Och en ruda släkting som heter Carrasco. Och så fiskar man liksom ute i mitten i floden här. Och när man hade mäskat där så tog det kanske en halvtimme. Sen blev det jacuzzi. Alla specimenfiskar hade blivit helt bara lyriska där. Det var vansinnigt kul fiske. Inga frågor? Nej. Då tackar jag för visat intresse. Ja, man får inte en lugn stund här. Sen är det stora stenar och skit där. Och rätt på det så lägger alla sänkorna sig så bara upp. När på det lever som i Vångsjön då när du hade en utsugen maggot, Roger? Det är bara malt ner. Vanligt. Alltså får jag bitar över när jag har fisket så brukar jag slänga in dem i frysen eller något igen. Och sen så när jag har en tillräckligt stort lass och lite tid över så... Och frun inte hemma då. Så kör jag i mixen och så slår jag i hampafrön, mjölkpulver. I den här är det nog någon, vad heter det, sån här indisk krydda av något slag. Kolla, 5,
Og det har jeg så brugt de sidste 11-12 år på at udvikle. Nu er jeg godt klar, at det ikke er kunstbetemæsse, men jeg havde kun et... Har man simpelthen taklet hængende nedenunder og sætter den bare med en benchbike. Når man så kaster, så er det den her krog, der bærer armen. Og så hænger de her kroge løst under armbøsten. Og det er skidt. Swedish Bike Mechanics tillsammans med Mange och Gary. Och ja, rullar lite Bojnes, tillverkar spö, ett annat smått och gott. Ner till Tubiholm, skulle testa där. Vi har fiskat där ett par gånger. Jonas har varit med och vi har tävlat tillsammans och vi har tävlat var för sig. Men vi har liksom aldrig fiskat på riktigt utan det har alltid varit på tävlingar som jag inte tycker om. Fördelen med solid bags med alla de här små fina pelletsmålen när man kastar ut dem och har man lite tur så kan man alltid feltråka dem av. Lyckas Jonas med en fantastiskt fin fjällis. Jäkligt fin. 10, 8, 10, 5, någonting sånt. Över 10 kilo i alla fall. Och det dröjde inte så hemskt lång tid innan jag också lyckades få en. Också en. Precis över 10 kilo. Här de blå. Någonstans mellan 15 och 18 kilo. Jag tror att om några år så kommer den här sjön ha en fantastisk potential. Än så länge så har den inte riktigt, alltså de har inte riktigt växt till sig. Men de kommer definitivt att göra det.